Hej hej och välkommen till den nyaste nya världen med mig Figgen. Och Skapert. Och vi ska väl fortsätta. Där uppe bor jag. Där du, långt där borta. Ska vi se, F3A så. Vi ska väl bygga om vår källare och vårt hus eftersom vi har resetat världen helt enkelt. Ja, precis. Inte bygga om som att renovera utan... göra bygga om nytt. Det från början. Ja, bygga nytt. Men vi har ju ändå grunderna klara i huvudet. Ja, precis. Och sen så är den så att de... All mining för jävels. Förslagsvis så börjar vi så. Första spadtaget. Oh! Och du har siltar. Jag råkade få det. Det kan vara bra att ha. Så att om vi kör dörr... Undrar om man ska köra dörren typ. Har du mätt här ut någonting eller har du bara... Nej, ingenting. Nej. Men här känns det bra dörrposition. Ja, precis i mitten. Ska vi se. Det är en dubbelbredd på den här vägen också. Så att det blir dörr... Ska vi se. Mellan de här. Är det fyra brett? Ja, just det. Yes. Ja, bra. Vi gör så. Där är dörren. Så nu vill du bara gräva 25 åt varje hår här då. Hår. Ja. Jag kan ta dit för att om vi behöver använda yxa så har jag det. Ja, också. Du har mycket fina spadar och jag. Du har spelat mycket mer än jag. Jag har inte haft tid alls. Jag spelar ganska mycket till och med. Jag har spelat en kväll och jag byggde det där huset och en liten fin tunnel där inne som jag kan visa ett annat avsnitt sen. Ja. Men ska vi köra 24 eller 25 block eftersom ett redan var klart? Ska vi tänka efter här. För om vi ska ha dörren där, då ska det vara ett block där och sen varannan. Om man tänker sig så. Vi gör tvärtom här. Att vi tar bort dem där igen. Och sätter... det där som dörr. Ja. Så har vi... då ska det vara vägg. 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 Alltså... ja. Ja, här också egentligen. Så där blir det typ. Om man ska ha enkelt fönster, kanske ska ha dubbelfönster. Det kan vi ju stora ta sen. Fönster. Sen. Ja, men det får bli som det blir. Vi kör bara något. Men då kör jag från den här positionen och kör 4 block. 24 block. 25 block inklusive facklan då. 25 block inklusive facklan. Okej, okay, då är 2 block redan klara. Ja, precis. Måste vi tänka. 7. Nu blev det lurigt, för det var ett block redan borta där, så tappade jag... jag räknar om så. 23, 24 och 25. Men vi kör väl samma koncept där med 3, källaren? 5. Ja, 7. 9, 10. Sen ska vi se här. Och du stannar typ där du är nu. Eller så tänkte jag bara köra en rak linje. Jag räknade inte på kortsidan nu. Jaha, du tänkte inte att du skulle göra det lika stort, lika djupt som... Nej. Jag tror sparar vi in lite material också. Ja. Men då har vi... ja. Grunden klar, då är det bara rensa undan första lagret. Jag ska faktiskt redan nu tror jag springa och hämta lite granit och en kista och lägga granit i. Mm. Jag skulle kunna lämna spaden och säga då, men... Ja. Nu har vi alltså 16 djupt. 16 djupt? Ja, inte djupt, men... kortsidan är 16 block. Okej. Okay. Tänkte bara om intresseklubben vill anteckna sig.
Nej, men om vi ska ha jämnt antal eller inte, det är det som är frågan. Men det kan vi lösa med något fint dubbel eller extra långt fönster eller. Ja. Sätt. Problemet till för att lösas. Ja. Så då ska jag sätta ut min stycken sån och sen så lägger jag granit i den. Tjoff. Så är det där klart. Sen får vi se hur djupt det blir då. Jag kommer inte ihåg att det var 8 djupt förut eller något sånt där, va? Och vi pratade, vi hade ju nämligen tänkt 2 stycken källare. Och sen var det dubbelgolv emellan dem också. För att vi skulle ha ett sorts golv och ett sorts tak. Och den källan längst ner skulle ju vara 2 hög. Och den andra hög. Var 3, va? Ja. Ska vi tänka att det här är markplan som vi gräver bort. Ska ersätta som ett golv. Ett plan. Så då blir det. Är det här ett golv som jag tagit bort. Och sen blir det ett tak. Sen är det en. Det här är farligt. Ska inte. Man vet ju aldrig. Det är inte så troligt att det är någon lava eller något sånt under oss nu. Men. Jag tyckte jag hört lava här. Kan jag bara. Men vi gör så här. Jag markerar här i hörnet att där ska det vara golv och där ska det vara tak. Kan man odla gräs i nedder? Och titta mitt första järn. Jo, här var det i alla fall ett hål under. Någon grått system. Nu ska vi se här. 1, 2, 3 och sen den. 1, 2. Så då. En. Du svarar inte på min fråga. Nej, jag vet inte. Det är därför jag inte svarar. Istället för att säga jag vet inte. Så jävla politiker nej, är vad du är. Nej, ja. Precis. Jag är så inspirerad av val. Valyran? Ja. Om det är supervalår. Nej, jag var jättekoncentrerad på att räkna här så att. Vi ska ta bort ett block till där. Så djupt ska det vara. Ja, jag ska testa i alla fall. För att nu har jag jättemycket gräsblock så vi kommer ha. Ja. Ja, har du ett gräsblock och placerar ut det med jord, bredvid jord? Om det sprider sig, menar du? Ja, lite allmänt. Så att om gräset bara dör på direkten, tänkte jag. Ja. Alltså, har du facklor och sådär, då tror jag nog. Gissningsvis. Jag hade aldrig läst på om du har testat heller. Vill du ha en diamantspade med silktouch? Ja, jag tänkte att jag hugger sten här så länge. Så att. Tjuff. Den ligger bakom. Jag springer och lagar min efficiency-spade. Ja. Det känns smartare. Jag ska nog ta och stega upp mig härifrån istället nu. Nu tar vi och byter. Jag kör slut på min stenspade så länge. Först. Det är typ bara att där tog den slut. Så att. Det var ju rätt tid. Jag hade ingen mer spade på mig faktiskt. Då ska vi se, där hade vi den, och så 1, 2, 3, så sa vi, puff. Har jag grävt alldeles för långt nu? Nej, alldeles för kort, ja. Jag tänkte väl. Inte ihop det riktigt. Nu jävlar ska det grävas. Mm. Men för den här var det. Bara cirklar. Ja, jag hade inte tillräckligt med levelar för att få att. Nej. Man har vettigt på den. Nej, men vi får spara den, för det kan vara bra att ha till något. Mm. Så sparar man all jord så. Det räcker i alla fall. Hur lägger du upp det nu i grävandet? Tar du en nivå i taget eller ja, kör du? Ja, jag tror jag kör en nivå i taget så jag kan få bort all jord först. Ja, jag kör.
Men du springer ju förbi så att... Det här var i alla fall lite bättre än min lilla sten också. Är det här spaden? Jaha, annars då? Vad händer då? Ja, du. Det har varit en otroligt jobbig vecka för mig. Eller jobbig. Nej, men ni har startat dessutom. Ja, precis. Den här veckan. Ja. Nej, jag tänkte förra veckan. Jag har inte suttit vid datorn många minuter överhuvudtaget. Jag har jobbat och sådär. Onsdag och torsdag var en stor festival för pensionärer. Typ, mogna heter den. Så att jag jobbade 15 timmar ena dagen och 16 timmar andra dagen. Det var rätt mör i kroppen sen. Och sen så jobbade jag till 3:30 i natten till igår. Så att, min hjärna är inte riktigt på topp än. Vad ska vi göra då? Kontrollräkna här. Värsta med efficiency spadar är ju att man gräver för snabbt ibland. Mm. Ibland när man bara vill ta ett block så hugger den iväg två. Jag ska göra så här att jag gräver en grop ner åt andra. Ja, jag gräver en grop åt andra. Den som gräver gropen åt andra har oftast en spade. Ja, och förhoppningsvis får man betalt om man gräver gropen åt andra. Ja, precis. Gröpper heter det. En grop för jag gröper. Inte gropar alltså. Nej, det är läget. Var det någonting du hittar på eller är det dialektalt? Ja, man vet ju aldrig. Nej. Finns det dialekter det, som det finns säkert någon dialekt där de säger så, men det är, i svenska språket så man skriver ju inte grupper i alla fall. Så. Det är någonting som många kids tar fel på. Det är ace. Alltså om du tänker Counter-Strike, det vill säga när man dödar 5 stycken i motståndarlaget utan att dö själv. Ja. Så gör man ju då ett ace. Men, yes. Ja. Men kidsen vill ha det till en ace. Ja. Och då tänker jag så här rent språkligt att eftersom det heter ett ace och man använder ett lånord så blir det naturligt att köra ett ace. Ja. Jag vet inte. Det är inte tillräckligt djupt för er som tittar på. Är du vid, om du går till det här hörnet som är längst ner till höger, höll upp så här. Bakom dig, på andra hållet. Ja. Och sen ner dit till ditt högra. Ska se hur långt jag behöver gräva för att komma till... Oj, det var ett hål. Ja. Då ska vi se, då är jag på... Då var det bara ett block ifrån. Jag tänkte just det, bara för att vi ska få djupet över hela. Så gräver jag en rad som är så här djup. Jag tänkte också då gällande ace-frågan är att om man sätter, nu ska vi se, om man säger ace 1, alltså man avslutar, alltså som tåget. Mm. Ja, precis. Ja. Då sätter man ett framför, liksom. Ja, precis. Jo, men så är det. Så är det där, den där acen jag gjorde, eller det där ace-et jag gjorde. Ja. Det är det som bestämmer. Likadant, många, det finns de som påstår att det ska heta ett mod. Alltså jag kör ett mod till. Ja. Men det borde vara en mod. Ja, eftersom det är en modifikation. Ja, precis. Så det är också så här. Men någonting... Apropå att gå ner i hålet här. Någonting jag... Och det här har jag inte hittat något vettigt svar på från en... på lite källa. Det är sköld. En eller ett sköld? En sköld skulle jag säga, men jo, det finns ju vissa ord som det är okej med både och. Ja, men jag skulle säga då att det beror på vad det är för typ av sköld. Alltså ja. en sköld som i, jag har ett skydd liksom. Men också har du ju föremålet sköld, alltså om du tänker riddarsköld. Ja. Och där skulle jag vilja ha det till ett sköld. Nej, en sköld skulle jag ha, en... Han bär omkring på en sköld. Ja, skyddas. Ja, kanske. Ja,
kan inte alltid är så här, nej. Sen finns det ju det här ordet borr. Mm. En borr. Det ska tydligen heta ett borr. Okej. Okay. Själva det här borrmat, alltså den skruvformade delen om man säger så. Ja, men borrhuvudet är, alltså. Ja, det är en borrmaskin. Så säger man som en, kan du ge mig borren som ligger där borta? Ja, men då menar man maskinen. Men ge mig borret. Vilket låter jättefel i mina öron, men det enligt någon källa så... Men kan det vara att borret är i så fall en förkortning av borrhuvudet? Eftersom det, ja, heter, alltså det heter ju borrhuvud, ja, själva toppen av en borr, så att, ja, säga. Precis. Hade du ställt ut några kistor här? Där? Jag har inte sett. På framsidan ska det finnas. Mm. Det här går jättesnabbt ju. Jämfört med det droppar lava här. Jaha, lamporna. Ja. Skulle ha en jordkista också. Check. Men jag har trä. Vad sa du? Check. Att, ja, det skulle vi behöva. Jag har också en massa trä, okay, på mig. Jag har ner två björkar. Jag har ingen crafting table, men jag sätter ut det här. Jag gör det. Nej, jag kanske ska göra sådär. Bra då. Så. Gjorde jag två. Jag är så förvånad över att vi har... Rent generellt, så det har tagit upp i tidigare mina egna Let's Play-avsnitt där med svenska språket och så här, att folk stavar så jävla dåligt. Ja. Det kan ju inte vara en epidemi av dyslexi helt plötsligt liksom. Där 90% av alla ungdomar liksom helt plötsligt blir dyslektiker. Ja, det finns folk som har dyslexi. Men jag misstänker ju också att det finns en majoritet som är lite lata och bara använder autocorrect och liknande. Även om det är bra verktyg om man inte vet hur ett ord stavas. Ja. Men, nej, men många använder inte ens autokorrekt ibland, det känns som. Nej, det är sant. Och det har jag också sagt förut, är man osäker på att ord stavas, då kan man alltid googla på själva ordet, så rättar ofta Google. Precis. Där liksom. Och då har man lärt sig något. Ja. Och jag har ju en... Vi ska göra en trapp här förresten. Ja. Jag har en lillebror som har lite en lättare form av dyslexi liksom. Även om det inte är, vad heter det? Att det är fast, vad heter det, att det är diagnostiserat. Ja. Men man kan lätt misstänka det eftersom han är inte så bra på att läsa och skriva. Liksom. Han läser skrivsvårigheter helt enkelt. Men han har ju lärt sig att stava riktigt bra nu med hjälp av just Google. Är han osäker på ett ord, då kollar han upp det och lär sig stavningen. Jag har ju en kompis som dyslexi också som har lärt sig med, bara av att spela spel. Lärt sig liksom, kan engelska bra på grund av att spela spel och så vidare då. Jag lärde mig engelska via Civilization 1. Mm. Jag började spela det faktiskt på skoltid. Så du kan bara sådana civiliserad svensk engelska? Ja, exakt. Diplomacy och writing och chariot. Sådana saker kan jag. Jag är lite så här girig och bockar åt mig järn och kol och sånt. Ja, det går bra. Tack för att jag inte har hunnit samla på mig någonting eget. Jag kommer ihåg för övrigt när jag spelar Civilization 1, det är ju ganska kackig grafik om man jämför med dagens standard. Och första gången jag såg just då en War Chariot, alltså en stridsvagn blir det ju, om man ska vara noga. Och då är en stridsvagn till häst och inte en tanks, som jag menar, bara för att förtydliga. Men det första, det där måste vara en hövding, för det såg så, ikonen såg så avancerad ut. Ja. Det fanns inte en enda hövding i det här spelet, men ja, det kan gå. Och chariot var... som är kärra. Ja, exakt. men kan, vår chariot blir stridsvagn. Det kan nog vara låneord. Kärra, chariot. Kan det vara det då? Släkt på så sätt. Ja, jag gissar att det är franska med tanke på stavningen. Chariot. Ja. Det är intressant där med vad ord kommer ifrån och hur mycket vi influeras av andra språk och hur mycket egentligen vi i Norden också influerar av andra språk. Jag tycker också det är intressant vart ord tar vägen. Alltså att vissa ord blir omoderna att använda så att de försvinner i språket. Ja. Det fanns ju, det här är 10 år sedan, men det fanns ett ord som heter epla. Och det är egentligen en felskrivning av spela. Men eftersom då folk som spelar CS då för 10 år sedan tenderar att alltid skriva för snabbt. Ja. Så blev det epla. Och jag tror det inte används längre faktiskt. Men det används, ska vi epla CS?
fanns det. Mm. Och det är inte korrekt språkbruk, utan det är mer en, det är nästan en dialekt på internet skulle man säga. Ja, precis. Ja, men det är mycket alltså förkortningar och allt det där som blir när man skriver. SMS-språk är ju en egen, ett eget språk eller dialekt, det måste jag säga. Men det är som LOL till exempel, det betyder ju från början lots of love. Alltså. Men i och med internet så har det blivit laughing out loud. Ja, precis. Men förut har det varit många sådana här förkortningar som är osannolika, alltså så konstiga också. Ja, och kan bli väldigt fel i fel sammanhang, så att säga. Ja, till exempel i CS, om man någon tycker man spelar duktigt, så säger man VP. WP, alltså som är well played, men det kan ju också betyda white power. Mm. Så att, vi hade en pizzeria som hette, eller förkortningen var VPS. Eller VP. Det blev VP. Det var typ West Point eller någonting. West Pizza. Ja. Sen jag använder ju LOL lite för ofta, tror jag, till och med IRL-språk. Men det är aldrig så att jag faktiskt skrattar. Men det är inte så att jag är inte den som gav skrattar heller så jävla ofta, så att... Nej, så att du sitter och ljuger när du... Ja, säger jag så här LOL. Det är inte så att jag ligger på golvet och skrattar. Nej, ja, fast du ser inte roffel. Nej, ja, det är sant. Jag ligger inte och rullar på golvet heller. Men jag skrattar inte högt heller. Utan jag tycker, inombords tycker jag det är väldigt roligt. Ja. Om jag vore den skrattande typen så skulle jag ha skrattat nu. Ja, exakt. Ja, men vissa har ju väldigt lätt i skratt. Vad är förkortningen för det? If I was the laughing type. Eve. EIVLT. LOL. Ja. Then I would. Ja. Yxa slut också. För det hade väl ingen mer. Nej. Yxa? Ja, jag ska hugga träd så jag kan göra kista till. Jaha, men du kan få trä mig och göra kista då. Ja. Vart är du? Vart är du? Jag är vid trädet. Träd? På framsidan av huset. Jag ser huvud. Inte skogen för alla träd. Nej. Det står en träskall i vägen. Drysch. Det här. Jag lägger in träd här i dirt. Ja. Dirt-lådan. Så jag gör det. Kista på andra sidan här. Där lägger jag kobbel. Yes. Måste jag ha lite kobbel. Bra att ha när vi ska bygga faktiskt själva huset också, att vi är nära till material hela tiden. Ja, precis. Här skulle jag gjort en... Ja, så. Det är en zombie här någonstans. Men jag tror vi tjänar också ganska mycket tid på att det inte är lika stort där. Så det kommer ju inte bli litet. Ja, ja. Men... Nej, det blir det inte. Det kan ju vara så att vi kanske tog oss lite vatten över huvud. Ja, det vet jag. Vad är det för uttryck egentligen? Ta sig vatten över huvudet, liksom. Ja. Är det då att man går för djupt, kanske, i en sjö? Och då får... Ja. Är för kort? Ja, men det blir för mycket... Som man inte orkar med. Ja. Så att du når inte... Ja. Du kan inte bottna. Du kan inte nå botten utav det. Risken är ju då att när man har tagit sig vatten och huvudet att man faktiskt når botten. Ja, jo. Precis. Vare sig man vill eller inte. Alltså är det drunkningsolycka som ska in på vågret 15. Ja. Det hade varit lite roligt egentligen att börja köra typ så ett korsord. Där man kör under 10 avsnitt så kör man lite ord liksom. Där folk ska lista ut. Sen får de vinna ett fint pris. En sån tävling skulle jag kunna ha. Men det tar sån tid att genomföra. Men jag skulle inte kunna ha en sån här tävling, du vet. Och tryck på like 50 gånger. Så vinner du. Nej, jag tror det är till och med förbjudet enligt YouTubes regelverk. Utan där du får göra i så fall att hänvisa till en tävlingssida och kanske svara på frågor. Och då har du vissa regler inom Sverige om det är ett lotteri. Alltså det vill säga att man slumpar fram en vinnare. Så krävs det att du har vissa frågor så att det och blir någon fråga. Ja, precis. Prestation bakom liksom.
Och då, då kan det vara liksom sådana här superenkla frågor som man helt självklara. Till exempel, vad heter djuret som skäller när ett avsnitt är slut? Mm. Vågrätt 8. Söker vi då alltså ett annat ord för det i K9. Det är då inte kanin. Så. Men nästan. Ja du, herr Skoffert. Vi får tuffa på här så, och tacka alla som har tagit tid att titta på detta lilla gemytliga avsnitt. Ja, precis. Och i och med det här avsnittet så blir det en ny serie för mig. Säsong, vad blir det? Säsong 3 till och med. 4 blir det nog till och med. Ja, jag tror jag fortsätter med samma säsong eftersom det var typ 3 avsnitt. Ja. Så att... Nej, jag bakar ju bara in i min vanliga säsong. Ja, okej. Okay. Det är lite slätt. Yes, yes. Men skriv gärna en kommentar vad ni tycker om avsnittet och ge en tumme upp. Och glöm inte att besöka både MR Skoffert och Dual D Gaming Extras. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Yes. Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Hej, hej. Hej då.